Tjena allihopa! Prank Exposers här. I denna video så ska vi exposa Jockiboi. Pranket heter Crazy Monkey Prank. Nu kör vi. Pranket går ut på att skrämma och reta upp Jonna. Detta gör Jocke med hjälp av Dumbass Productions. Pranket är extremt fake och vi ska nu visa varför. När man kollar på detta prank så ser det väldigt äkta ut. Men riktigt så är det inte. Här kan vi se när någon mystisk person filmar Jonna när hon kommer gåendes. Vi vet att det är en person som filmar eftersom att kameran skakar som den gör. Vid det här tillfället så skulle Jonna utan tvekan märkt den personen som filmar, men det gör hon inte. Hon låtsas inte ens om att personen är där eller att den filmar. Hon kollar inte dit en enda gång. Detta bevisar att Jonna var med på pranket och dessutom att pranket är fake. Nu skulle vi vilja passa på att säga att vi har skaffat ett Twitterkonto där ni bland annat får se vilka videos vi kommer att exposa innan vi lägger ut dem på YouTube. Tack för att ni tittade på videon. Gilla och prenumerera om ni vill se mer, så ses vi i nästa video. Hej då!